skulle vara rusig. Hör du mig veckligt, är det första gången du medverkar i ett lördagsprogram av den här typen? Ja, det är rätt. Och när vi nu har glädjen att ha dig här så vore vi väldigt glad om du ville sjunga en sång till, vill du det? Jo då, jag ska sjunga en svensk sak till Hass av Gustav Nordqvist. Tack ska du ha. Hjärtligt tack och välkommen tillbaka. Tack för det.